kanske därför jag inte har dejtat någon på 2 år. För jag känner att när jag går på krogen så kan jag ta med one night stands och sen hör av mig mer och säga att life is good. Jag kanske vet det, innerst i mitt undervetande kanske vet att just nu går jag lite på i förhållande situation. Jag skulle bara knälla av. Kommer jag bli kvatsen? Fan vad objektifierande det låter. Jag har verkligen träffat någon som gillar. Det är det som är stora frågan också. Det är en sak att träffa någon som man tycker alltså snygg. Sen, ja, nice, nu har jag förhållanden sen. Var det kanske en månad och sen så typ. För mig går inte det tyvärr. Alltså, alla tittar typ så här, wow, när jag är snygg, den skulle jag vilja vara. Men för mig går inte, för mig går inte det. Jag kan tycka att någon är snygg, okej. Okay? Men för mig måste det alltid gå via det här stadiet. Att jag ska känna att när jag pratar med henne så ska det vara lätt att prata med henne. Man ska kunna säga det man tycker utan att saker och ting explodes in the face. Utan att säga typ, vad tycker du så för? Jag ska kunna alltid få på ett acceptabelt plan. Ungefär som att hon är min best buddy, men med benefits. Mm. Om man ska säga det så. Men jag kan inte, om jag säger bara wow, när jag är snygg, känner jag liksom att ofta så är det bara, jag kan ta en konversation med henne om jag glider in i sex. Liksom. Det är inte vad man har. Därför är det så att... Har du träffat någon som är... Jag kan ju säga så här nu. Om vi tar nu, alltså är det bästa exempel jag, det enda jag kommer ihåg, top of my head. Ta Ingrid exempel från Taekwondo-grupp. Hon är inte såhär liksom. Hon är inte ful, hon är inte såhär jättesnygg heller. Mm. Nej. Men samtidigt så att jag skulle kunna ha henne som min flickvän liksom. Alltså hon. Rätt ålder och sådär nu. Allting rätt. Jag skulle kunna ta henne som exempel. Så jag skulle kunna säkert. Hade, skulle jag bra liksom kunna känna att vi har bra age. Även fast det skulle komma snyggare brudar emellan. Jag skulle inte tveka. För att för mig är det på det personliga planet. Det spelar ingen roll hur det ser ut liksom. Förutom vissa begränsningar, jag vill inte ha någon som är rullar runt liksom, jag kan gå själv liksom. Nej men du förstår vad jag menar. Ja, alltså, det är... För mig oftast, när jag är ute på fester, men alla säger åh, fan hur snygga är de där, vi borde gå och prata med dem, eller fan borde du make a move där. För mig är det inte så, för jag brukar alltid leta efter de här personerna som märker att de är fan alltså intellektuella, de verkar bra att prata. Ja, någonting. Jag har bidragit till folk som jag ser liksom att jag vet inte. Så det känns bara som att den här personen skulle jag kunna ha en bra konversation. Det är inte bara den här personen som är snygg som en stolt skulle hålla i 3 timmar. Tåget går till Åsland. Någon av de där relationerna har varit, har du någon känns att det har varit någon som är liksom annorlunda på det sociala planet? Första halvåret, men sen har det bara dalat. Därför tar det slut. Kändes så, liksom, kändes som att liksom, ja, men det gick liksom ett halvår, ena gick till och med ett år. Och efter det kändes som att okay, allting är uttömt. Liksom, det finns ingen fortsättning. Det här är bara kändes tråkigt. Det tog slut bara. Då kände jag liksom att okej, okay, jag gillar henne, men samtidigt som att det funkar bara. Mm. Jag menar, man tror att det är olika personer. Om du skulle typ rådfråga en person och en person alltid skulle ge olika svar. Så efter ett år så skulle du ha hört allt den här personen skulle säga. Så om du skulle rådfråga den här personen så skulle du kunna tänka dig typ det. Jag frågar bara, pizza eller tacos? Och du liksom vet vad den personen kommer att svara innan du har frågat det. Mm. Ja. Då är det nästan sånt i att man känner varandra så att man gör det. Ja. Då är det nästan sånt i att man känner varandra så att man gör det. Du skulle tycka det, men du kan känna en sån här person som du säger som heter efter en kvinnlig version av dig själv. Ja. Alltså, nej men så här, nej men inte, tänk inte extremt. Tänk att du vill ha någon person som är ganska lik dig, som ska lära känna dig, som ska liksom veta allt om dig, bara liksom, bara att du tänker på det nästan. Ja, men jag vill inte ha en sån person. Jag vill ha en person som kompletterar mig, men som inte är lik mig. Okej. Okay. Vi kan dela vissa intressen med oss samtidigt som att jag vill inte känna att jag tittar i en spegel som har en kvinnlig version av mig själv. Det är därför jag typ, det är därför jag dras typ så här. Jag säger vi estet människor. För mig känns det som att du är estet. Du var ju, eller du, jo, du är det fan. Du är estet. Vad fan menar du med det? Du är estet, eller fan, tänk att gå teaterlinjen, det är ingen början på.
Ja, men det blev ute det nu. Nej, det innebär att du är en jävla estet. Ja, men vad fan, han kan ju på papper är inte estet. Men det känns som att vi umgås med typ så här människor som typ liksom läser medicin eller läser musik. Många som liksom... Inte någon som kan sitta och diskutera objektorienterad programmering med i 3 timmar och sådana 6 minuter. Det är jag och mina buddies till. Fattar du vad jag menar? Ja, jag tror jag har sagt att en tjej som är upp som mig. Ja, precis. Det är inte helt den, men han åkte här ganska lite. Ja, jag vet det, jag har märkt det. Det känns lite som kviller upp. Ja, det gör det. Jag visste inte om jag ville säga det eller inte innan jag hört om du letar efter någon som är lik dig eller inte. Där är kvinnor, du får bara, win, dating myself, du bara, fuck! Jag vet att vissa personer har sagt det, bara, det är tjejer jag vet, lik